Ja, han pratade väldigt mycket runt omkring liksom. Fast jag förstod aldrig riktigt vad det var han ville förmedla. Det var inte så konkret liksom. Alltså, han berättade först om sitt tidigare liv, hur han hade varit, jag tror var dykinstruktör och varit med i armén och han hade gjort allt möjligt. Och sen hade han varit med i någon trafikkrasch i någonstans i Europa, jag kommer inte riktigt ihåg vad det var. Och efter det hade han haft någon slags upplevelse, någon uppenbarelse och därefter insett verkligheten. Och, ja. Dennis är en jättesnäll person som har råkat illa ut. Jag gav upp för ungefär 4-5 år sedan och jobbade på det här. Nyheter, Rapport, Aktuellt, alla som jag har vänt mig till bara ignorerar mig. Då måste ju någon ha sagt någonting inte rätt om mig. Det här är ju fan väldigt viktigt för alla. Hej, jag heter Stefan Lennart Hedbom och har smeknamnet Dennis. Jag har tidigare innan trafikkrocken inte trott verkligheten var mer än det vi kan se och det finns inget mer än vad vi kan se. Närmast man kan komma så blir det som att det var i himlen, men det var ingen blå himmel som det är i filmer och sånt där, utan det är som att det är vitt ljus som bara går i mönster som inte har något skarpt mönster, så ett suddigt mönster, precis som man var i ett moln. Och det är bara ljusare och mörkare och ljusare och mörkare, huller och buller och sådär. Och i det, när jag har varit ur kroppen då, så har jag känt det som att det sagts till mig, pang, vi är alla som ett. The Big Bang skapade all materia i hela universum som ett. Och vi är en del utav allt. Vi är alla energier. Och hela tiden när var och en rör sig så skapar man energi i kroppen. Och helt oberoende vad man gör så blir det liksom som ett spår för själen att gå. Så att man känner de känslorna på grund av vad själen har gjort tidigare. Och gör man rätt för andra så stärker man sin själ. Gör man någonting annat som kan vara negativt, man kanske tar någonting utan någon, så kanske man känner för att göra så igen, men då sårar man ju sig själv. Och gör man rätt så stärker man sin själ och kanske kör över den där banan om att man, som man har gjort fel tidigare. Så att det viktigaste är att följa känslan och göra så rätt man kan. Jag heter Lasse Tillander. Jag är hans närmaste granne. Jag träffade honom första gången när jag flyttade in här för 5 år sedan. Och då hade jag ingen aning om vem min granne var. Men han hade ju ganska mycket saker på sin dörr. Han åker ju väldigt ofta bussen. 147an ifrån Liljeholmen. Och många tycker ju att han är lite udda eller konstig. Och han står alltid längst fram när det öppnas. Han sätter sig alltid på första platsen bredvid chauffören. Och folk tittar ju och undrar, men jag brukar göra så att jag säger, jag är granne med Dennis och han har den här skadan och jag har vad ska jag säga, han är himla trevlig och schysst granne. Jag vill gärna hjälpa honom för jag vet att han behöver hjälp ibland. Om du har gjort rätt i tidigare liv och du lever nu i detta liv så har du garanterat känslan av att göra rätt och ja, fortsätt att följ känslan och gör så rätt som själen redan har gjort. Jag känner att jag har inte något val. Mitt mål är att göra så rätt jag kan för alla. Och förmedla om verkligheten, för att det är då som jag vet att verkligheten automatiskt bevisar sig själv för alla. Den verkligheten, den förstår inte jag. Och han kan själv inte förklara djupet i det hela. Det han pratar om ibland, det är början. Då sa han att han skulle bli större än Michael Jackson, sa han också. Mm.
Jag jämt har känt mig självsäker, stark i mig själv. Jag har ju tränat kampsport och vindsurfat och spelat fotboll och blivit dykinstruktör. Det är väldigt kul att dyka och jag dök med valhaj 2 gånger. Jag har läst runt ett varv runt jorden själv som backpacker. Om den här krocken inte hade hänt, då misstänker jag att jag hade fortsatt att jobba som dykinstruktör. Han levererade tv-apparater, så han var stark. Han tog en sån här stor 28 tummar och bar upp dem till folk. Ledartyp var han nog bland kompisar. Ja, väldigt omtyckt. Jag vet med våra bekantas fruar sa det att han är en riktig svärmorsdröm. Han var artig, snäll och trevlig. Och han är ju trevlig idag också. Han har ju kvar det. Bara det är ett snäpp högre allting. När jag jobbade som dykinstruktör nere i Cypern på Sunfish Divers tror jag att det heter. Och då när jag kör moped på en huvudled så är det en taxi som kör upp framför mig. Och jag smäller in i sidan på den taxin. Taxiföraren märkte att det var hans fel, så att han bara tog ut min kropp ur hans bil och slängde diket och körde därifrån. Men det var vittnen, så polisen kom och hämtade mig i diket. Och då låg min kropp medvetslös nere i Cypern i 2 veckor. Medan skallen var trasig så läckte ju blod in i hjärnan och då kunde inte mitt medvetande vara i huvudet. Och det är då jag har varit ur kroppen och upplevde om verkligheten som vi är alla del av. Ett stort ärr här på armen och 6 prickar i skallen, 2 stycken i kindbenet, 3 stycken i käken, 1 härifrån ner till nacken. Men man var ju väldigt chockad, väldigt chockad och ledsen och rädd. Framförallt vad man gör. Ja, inte ens den värsta fiende skulle man vilja önska sig gå igenom det. När vi kom dit en dag, då bara rann det. Alltså det droppade inte. Det rann över 1 liter vätska som skulle ha gått hela dagen till honom. Man såg på huden att den var knottrig av vatten liksom. Så man svettade sig nästan. Så man övervätskade honom. Och det är ju inte bra för hjärnan att bli övervätskad. Jag ser det så här att jag älskar ju Stefan lika mycket som han innan olyckan som han är nu. Men det är det att vi har ju fått lära oss att leva med en ny Stefan. En annan Stefan. Jag ser det inte som någon olycka, för att den var ju förutspådd och jag ser det som det bästa jag har varit med om. Jag har lärt mig mer om verkligheten än jag själv trodde var möjligt. Jag har varit med om en kraftig trafikkrock. Okay. Som spräckte min skalle på 6 olika ställen. Min kropp låg medvetslös i 2 veckor. Jag har ingen kvarvarande hjärnskade fel. Jag förstod ju att han hade någon form av hjärnskada eller så. Efter att jag har förklarat om verkligheten till alla helt rätt, så vet jag att då kommer siarna förklara om varför det är jag som gör det. För det är ingen slump. Tankarna är inte så tokiga. Men han snurrar till dem lite grann så de blir lite tokiga. Att han skulle vara den som ska frälsa världen eller någonting sådär. För han är ju inte ensam. Det finns ju flera som har samma idéer. Det är inte rätt för alla att förmedla om den. För att ja, det är min själ som ska göra detta rätt för alla. Och det är svårt att få någon på andra tankar. Hon vill ju inte lyssna på mig när jag säger att det är inte så och så. Det har han svårt att ta till sig. Han tror på sina egna tankar. Vikingen har tidigare pratat om Ragnarök och det är det som kommer hindras genom att alla får veta om verkligheten. Alla mina vänner som jag räknar som nära har jag skickat brev till och sagt att jag måste vara själv just nu tills att jag har förmedlat om verkligheten. Ingen av hans vänner har talat om för oss att de har fått brev om honom, att han inte kan umgås eller någonting sånt. Jag har advokater i Sverige som har kontakt med advokater som är nere i Cypern och de har jobbat för att, ska ha jobbat för att få ut skadestånd till mig. Och helt plötsligt så sades det att jag hade fått skadeståndet och det sattes in drygt 1 miljon på mitt konto.
Ja, han tror ju inte att han har fått sitt skadestånd. Men jag har inte fått skadeståndet, kände jag på en gång. Jag har ju papper på det från att han har fått sina pengar. Och jag såg papperna och allting och jag fick följa min känsla och den sa till mig att det var inte mitt skadestånd. Och därför när vi pratar om vårt sommarställe eller att vi ska köpa en ny bil, jo, då ska vi få pengar utav honom. Så han tror verkligen på det där. Behöver jag pengar så behöver jag bara gnälla lite så kommer de att smörja med lite pengar som jag kan förlåna. Men givetvis har jag sagt att alla pengar som jag lånar utav dem nu kommer de få tillbaka när jag har fått mitt skadestånd. Skadeståndet betalades ut 2002. Det känns konstigt för att det känns som att jag ser det som Amelia-tidningen har varit och påverkat. Och sen så har de hindrat mig på flera olika sätt. Ja, men det är just den biten som är bara i hans fantasi. Det är inte sant. Det är inte verklighet. Det är inte verklighet. Jag har e-mail och det ligger framme. Men jag får ingen utav all min e-mail så att det känns som att Amelia har betalat någon för att styra bort alla vanliga e-mail till mig. För att jag får inga från vanliga frågor, för det är bara massa reklam. Han har ju hållit på och skickat in videofilmer och skrivit brev till Amelia. Och om det är så att han på något vis har velat föra ut sin verklighet via den tidningen, att det är det handlar om. Men de har ju inte godkänt det. Och enda förklaringen för mig tycker jag är att då ska de ha stått ut och sagt att jag är en lögnare för att folk inte ska göra detta. För att jag menar, nyheter och information, det här är ju fan väldigt viktigt för alla. Och att få veta om verkligheten och att folk, nyheter, rapport, aktuellt, alla som jag har vänt mig till bara ignorerar mig. Då måste ju någon ha sagt någonting inte rätt om mig för att tro att jag är en galning. Och jag menar, jag har mitt betyg från armén, X88, och är det galningar som får sådana betyg från armén tror inte jag. Så att jag förstår inte hur det kan ha fått till att jag är en galning. 9/11 skedde och det var väldigt många människor som dog på grund av det. Och då har jag sagt till dem att jag ser det som att det är de som har hjälpt terroristerna att såra hela mänskligheten. Så att det är tack vare det som jag tycker väldigt illa om galna Amelia-tidningen. Han har ju sina tankar och idéer. Men jag köper inte dem rakt upp och ner. Det gör jag inte. Nere i Australien under The Gay Mardi Gras så såg jag ett tält som står We See Your Future. Jag fick känslan... Håller de på med för trams där inne, så att jag har inte trodde ju inte på det för 5 öre. Jag gick fram och kollade på dem inne och gick därifrån. Sen på något sätt närheten där så stod det 2 killar som var bakom en tältduk, så att jag bara såg dem först, men jag gick förbi och så hörde jag dem fortfarande, och då hörde jag hur ena killen säger till den andra: "Yeah, they're really good. They helped our family. It's so much better because we did what they told us to do." Så att jag var så här, vad fan tror ni på dem? Så jag tänkte, jag måste gå in och höra vad de säger. Och du prisade det för att höra vad de skulle säga. Och så sa de, "Oh, am I the one that get to meet you?" Och då sa jag glatt, "Yeah, it certainly seems so. You'll be in a car accident in Europe that you will call a car crash, and you'll experience about the reality, and then you'll succeed in helping the whole humanity when you inform about the reality." Och så satt hon och berättade om väldigt mycket av mitt liv. "And your trip around the world would be so good that the people will not believe it's possible, and you've gotten so good grades from the army that the people will think that you've paid the army to lie good about you." And it was so... "And when you're in America you'll meet some Indians that will know who you are." Och då tyckte jag att det var ju väldigt roligt att få höra att man ska hjälpa alla. Det är ju trevligt. Men jag trodde ju inte på att det var något verkligt i det. När jag var i Amerika och såg några personer som jag tyckte såg ut som indianer, så tänkte jag att då går jag fram och pratar med dem. Och då är det en som pekar på mig utav dem och så säger jag någonting, så springer alla därifrån. Och då
vart det bara så här, fan, man vill ju inte jaga efter dem för att det känns ju konstigt. Men ja, då gick jag iväg och fick inte prata med dem. Men nu efteråt så har jag en känsla av att de sa, en kille som såg mig sa honom ett indiannamn från ett tidigare liv som har skapat min själ. De bara visste hur mycket deras lögn faktiskt stämmer in på mig, tänkte jag då. Han är ju så jäkla god och glad och trevlig och så. Ja, han är en man som lever för sin tro och för att förmedla sin tro. Stå för verkligheten så länge jag existerar. Och det är troligtvis även i flera liv efter detta.